Det är ny vecka och ett nytt program. Måndag 24 augusti, första programmet av EFN Morgon. Jag heter Nike Mekibes, sitter flankerad av Martin Bungemeyer och Gabriel Mellqvist. Yes. God morgon. God morgon, det är ju höga långräntor fortsatt som kommer ner aningen men sätter ändå press på börsen. Techfall i Asien förstås, de vanliga misstänkta, eller vad vi ska säga, Alibaba, Samsung och halvledaraktier backar ganska mycket. Och sen sätter både lite olika krig, både liksom ekonomiskt krig och handelskrig kanske temperaturen. Det och mycket mer såklart i dagens program. EFN Morgon är ett nytt format där ni tittare och lyssnare får följa med. Vad sker på marknaden egentligen och vilka blir effekterna? Och jag tänker att vi börjar i Asien. Ja, som sagt, the usual suspects brukar då handla kanske om SK Hynix eller Samsung. Samsung är 9%, SK Hynix är 3% och det får ju såklart påverkan på Kospi-index. Men det händer andra saker också. Alibaba faller hela 10% i Hongkong och det beror på att man ska ta in 100 miljarder som man har placerat till en rabatt på 8%. Det är en av de största emissionerna i Hongkongs historia. Exakt, det är enorma belopp och det är lite samma tema här att man tar in väldigt mycket pengar, man ska lägga allting på AI, samtidigt så faller vinsterna väldigt mycket och då blir investerarna lite oroliga och tänker, ska vi få tillbaka våra pengar på sikt? Så det är lite samma grej. Michael Burry är ute och vevar på Substack, säger att han har sålt Alibaba, köpt JD istället. Det här är imponerande som en disruptive force, alltså de här stora språkmodellerna. Men intäktsmässigt så tror jag att det här inte kommer att vara bra. Det kommer liksom inte öka vinsten i bolaget. En orsak att vara negativ till Baba. Och mitt i det här klimatet så ska Shein in. Ja, Shein, kinesiska snabbmodejätten har vi pratat om länge. Nu så uppger bolaget att de kommer till börsen, till Hongkongbörsen 1 september. Man planerar att ha 280 miljoner aktier till salu, runt 57,50 till nästan 60 kronor per aktie. Och det här skulle då innebära en värdering på drygt 250 miljarder kronor. Kan vi nämna Softbank också, apropå ta in pengar. Man tar in pengar där också för att investera i AI. Dock tar man in på obligationssidan, inte på aktiesidan. Och det är ju mycket som händer och jag tänker att vi har höga långräntor delvis på grund av, eller Scott Bessent, USAs finansminister, försökte ju motverka det här i förra veckan, köpte tillbaka en massa. Nu så är man inne och vevar mot Iran igen. Man bombar ju inte, men nu ska det bli en ekonomisk D-dag. Den största finansiella offensiv som någonsin har mobiliserats mot en motståndare, skriver han i Financial Times under söndagen. Ikväll vid 8 svensk tid så kommer han hålla en pressträff där jag ändå förväntar mig att han ska utveckla vad det han menar egentligen. Vi pratade om det här i Börslunch i fredags och någon påpekade att det här är ju ett av världens mest sanktionerade länder redan. Det har varit sanktioner mot Iran i årtionden. Intressant att se vad det här endgame ska bli för någonting för Scott Bessent. Nya trovärdighetsproblem riskerar det att bli. Och vi kikade ju på vilka länder som Iran gör stor affärer med. Och det är ju framförallt till exempel Kina. Så att man vill kanske inte bli för ovän med Kina, med Iran som gisslan. Exakt, för enligt uppgifter från 2025 så köper ju Kina 80% av Irans oljeleveranser. Donald Trump har också varit ute och varnat för ekonomiska konsekvenser då till alla som är med och handlar med Iran eller ger dem någon typ av livlina. Det har vi också hört förut. Apropå trovärdighet, och innan vi går över på nästa krig då, för nu blir det här, man kanske vill sluta ha ett vanligt krig och ha ett ekonomiskt krig istället, för det har man med Kanada, ska vi prata om, men amerikansk trovärdighet, man kan ju säga att bitcoin har ju gått ganska starkt, gått från 63 000 till nästan 79 460. Det här är liksom 25% på några dagar. Även guldet är starkt. Så det finns ju liksom en dollarmisstro där ute. Eller så är det iranier som vill ta ut pengar och använder bitcoin för att göra det. Jag vet inte, men noterar bitcoin-rusningen. Och så förstås... Det var väl den stora effekten av den här liksom ränteinterventionen. Det var att man fick fart på liksom bitcoinpriset och guldpriset. Kanske och lite andra råvaror. Kanske inte slutmålet. USA har som sagt, vi har läst om 50% tullar mot kanadensiska varor. Det känns som att det här är något vi pratar om ganska lite, för det berör inte börsen så mycket. Kanada verkar nu vara inne på att det är bättre att inte ha någon deal än att fortsätta förhandla. Jag tror att det amerikanska mellanårsvalet är en viktig parameter
Man signalerar mycket att det inte blir något mer snack. Nej, men, och även om det kanske inte får jättestor effekt, men vi såg ju ändå SSAB handlas ner förra veckan. Nu om det här reverseras så är det många som tror att SSAB kommer stiga idag. Det tycker jag att vi ska prata lite med Christian Kopfer om i nästa EFN-morgon som börjar 20:09. Det nya tiden. Han är ju analytiker på Arctic. Jag skulle vilja blicka lite framåt också. Hur långt? Ja, fram till torsdag, fredag. Fredag då håller ju Kevin Warsh tal under Jackson Hole. Det här blir väldigt spännande. Han vill ju dra ner kommunikationen, nya Fed-chefen. Samtidigt så tänker jag att ingen kommer riktigt våga göra någonting förrän man vet vad som kommer vara hans fokus. Om man kommer utveckla någonting, om det är inflationen, om det är obligationer, vad det är som är viktigt. Hittills har han ju inte sagt någonting. Han har varit en mästare att inte säga något. Och å andra sidan funkar det ju inte för att räntorna har ju blivit ett verkligt problem och vi har fått Finansdepartements återköp av statspapper som inte heller verkar bita. Så att det ökar ju pressen på någon form av utspel. Och jag tänker att det här, även om man inte vill säga någonting så skulle han ju kunna ta upp behovet av och förklara varför han inte vill säga någonting. Så att marknaden kanske ändå får någon typ av stöttning. Det är lite tunt så på nyhetsfronten, framförallt för bolagsrapporter. Så det är måndag så det brukar inte komma så mycket rapporter. Men lilla Episurf kommer ju faktiskt idag. Och de kommer i nyhet i helgen om att de nu säger att de ska avveckla den tidigare verksamheten inom medicinteknik. Tidigare har man sagt att man helst skulle vilja sälja eller särnotera, men det verkar man inte riktigt ha lyckats med. Så nu handlar det om att liksom göra sig av med grejerna, sänka kostnaderna, köpa fastigheter. Och det gör man ju med bravur. Det brukar vara en affär i veckan ungefär på 800 miljoner. Och det brukar sällan vara kontanter inblandade, känns det som, om man får vara lite raljant. Det här är Ilija Batljans senaste fastighetsbygge. Ja, men de kommer rapport idag och det kan man kanske inte förvänta sig så mycket av egentligen, utan det är ju mest redovisning av fastighetsköp. Men Nvidia kommer med rapport på onsdag kväll. Det blir väl veckans riktiga bomb. Mer än Jackson Hole kanske. Särskilt om vi har den här svaga AI-traden vi började prata om. Frågan om Nvidia är tillräckligt starkt för att vända. Och det är väl ingen som förväntar sig att försäljningen kommer vara dålig. Allt handlar ju om vilka prognoser man sätter framåt. Nvidia har ju en tendens att leverera superstarka rapporter och ändå falla lite på sina rapporter just för att marknaden hela tiden vill ha mer. Men absolut jätteviktigt. Jag såg lite nyheter här som hade med Nvidia, men det hade mest med prishöjningar. Att Nvidia var tvungen att gå ut och höja priserna på sina produkter. Jag vet inte riktigt vad det här kan få för konsekvenser på sikt, men det lär väl leda till ökade priser ända ut till konsumenten i slutändan misstänker jag, och kanske inflationshot. Och apropå inflationshot så får vi faktiskt PCE-inflation i USA också på onsdag. Och det tänker jag också blir väldigt viktigt för marknaden just för att se hur Fed reagerar på det här. Väntas ju stiga med 0,1% i juli. KPI väntas stiga med 0,2%, 3,3% i årstakt. Men ändå så tolkar jag det som att man inte längre ser det som att en räntehöjning är omöjlig i USA. Och det tänker jag verkligen kan sätta press på marknaden. Absolut. Även om det är intressant och inte är just inflationskomponenten i marknadsräntorna som har stigit på senare tid, snarare andra drivkrafter. Jag kan flika in att Skanska bygger ett datacenter utanför Prag i Tjeckien. Verkar vara 930 miljoner kronor. Ingen gigant sett i ordervärde, men noterbart att datacenterorder verkar ticka in för Skanska. Du fick ju på över 11 miljarder förra veckan. Precis. Så blickar vi lite ytterligare fram då. Lite andra rapporter då som kommer i Sverige. Det är både Ellos imorgon, det är Elekta på torsdag, det är Sivers på torsdag och det är Intrum på fredag. Sivers blir alltid spännande såklart. Den aktien har ju kanske inte varit lika aktivt handlat kan man säga. Den har kommit ner ganska mycket i omsättning och den har gått ner rätt mycket och det är många som har sålt. Det är väl den här som vi säger, pipelinen som man kommer presentera nu. Får vi se vad man lägger för värde i det. Opportunity pipeline. Det som jag tycker är spännande och värt att notera är att det här är sista veckan för svenska bolag att rapportera sitt andra kvartal och man har också flyttat rapporten till att komma efter stängning på torsdag. Det tänker jag är för att blidka de amerikanska investerarna som jag har gjort ganska kraftigt intåg i ägarlistan. Desto sämre rapport, desto senare rapport, desto sämre bolag får man säga. Vår opportunity pipeline då, Nike med Kibes, hur
ser den ut? Nej, men det är ju så att vi är tillbaka om mindre än en timme, 20:09. Då är vi tillbaka och något som jag tror kommer sätta tonen lite på Stockholmsbörsen idag är också Sandvik som har fått en köprekommendation från SEB där man ser att en underliggande efterfrågetillväxt för Sandvik kommer att breddas och därför ser banken goda möjligheter där. Mer om det och mycket annat när vi är tillbaka om en timme. Tack för nu. Ses då.